välkommen tillbaka till ny vlogg på min kanal. Just nu står jag på Sturup i Malmö. Simon har skjutsat mig hit för att jag ska åka till Stockholm. Och klockan är just nu 9 på morgonen. Och det var då Tubecon igår. Och jag är rätt så slut i huvudet. Men mitt flyg går om typ 2 timmar. Så jag är faktiskt jättetidig. För en gångs skull. Så jag ska gå in nu, checka in mitt bagage. Köpa kaffe. Och ja, chilla helt enkelt. Nu blir det lite frukost, kaffe, ingefärshot, fralla och Simon dricker Loka och en, vad var det för wrap? Skagen, fy fan. Nu sitter vi här under 9:50 och de börjar faktiskt anta incheckningen för honom en halvtimme. Så är jag framme på Bromma flygplats. Och innan jag startar den här vloggen på riktigt så är den här vloggen i samarbete med SP. Som är ett lyxhårproduktmärke. Och jag ska faktiskt om typ 20 minuter ta en taxi till ett spa som heter Yasuragi. Jag tror det uttalas Yasuragi. Där jag ska träffa SP och så ska vi få veta lite mer om deras produkter. Jag ska få testa deras produkter. Och sen ska vi då spara. Så det är det ni ska få följa med på idag. Och jag är jättetaggad att bara få testa på så lyxiga produkter. Och bara må. För jag är så trött just nu. Men nu ska jag gå hämta min väska. Och sen hitta min taxi. Och åka mot Yasuragi. Så vi ses senare. Okej, så nu har vi kommit in här. Vi ska ha lite presentation. Där är märket då, SP, och det är deras Lux Oil. Sen har vi här våra såna kimonos typ. Och mina tofflor och lite produkter och presentation. Så nu ska jag gå och byta om och bli skitsnygg. Okej, så nu har jag bytt om. Så här som man ut. Som en toffla. Skitsnyggt. Jag som nyss skrev att jag var jättehungrig. De hade lite snacks här, för det är det enda så finns, så att jag tar allt som jag kan ta. Den. Och sen en dricka. Betalat det. Första hand. Okej, så nu har kommit 2 tjejer till. En från Finland och sen en från Danmark. Och från Danmark har jag faktiskt följt rätt så länge på YouTube. Så det var rätt roligt, för jag har liksom ingen aning om vilka som ska vara här. Så att det är jag från Sverige, en från Finland, en från Danmark. Och sen vet jag inte var den fjärde är från. Om det är så Sverige eller om det är Norge eller ja, ingen aning. Men det kommer en tjej till snart. Sen har vi alla fått en liten korg. Här en jättefin bok i guld och svart om penna. Det är så anteckningsbok eller så man kan rita. Sen är här lite produkter där i. Här är en vattenflaska från Yasuragi. Yasuragi tror det heter oss. Och sen är här, jag vet inte vad det är. Det är nyckelkort till klädskåp. Conditioners. Only main duty is to close the hair cuticles that way that it is looking shiny, because shine is actually the light which is like going out from the hair. Okej, så nu har vi fått lite mer info om produkterna och nu ska vi gå och få vår facial treatment. Sen efter det blir det spa och jag vet inte hur mycket jag kommer kunna filma sen, men jag ska försöka filma så mycket jag kan. Så här ska jag ligga. Okej, så nu har vi fått våra rum och sängarna är jättelåga. Låga? Jättelåga, jag vet inte om ni riktigt ser det på kameran. Det är bara skitbra och så här är utsikten. Jättefin. Och jag är så taggad på att använda deras produkter ikväll. Vi ska göra något som heter The Spa Treatment. När man blandar deras hårmask med deras mest populära olja. Så tar man typ, jag tar typ 5 pumpar. Axellångt hår ska ha 5 pumpar. Och sen en matsked inpackning. Och sen blandar man allt det här och så ska man ha i det i 5 minuter. Och det ska bli riktigt, alltså det ska vara jäkligt bra för håret och det ska bli så lent och fint och så det är jättenice, det ska testa sen. Innan jag går på ett retake. Innan jag glömmer bort det så kommer det finnas en kod i beskrivningen till Lykos hemsida som gör att ni får ett bra pris på produkterna. Mer info om det kommer att stå där nere, så vill ni veta mer. Check the description. Check the description box. Yes.
The Swedish English is coming. Yes, very good. Nu ska vi gå till spaet. Så här ser det ut inne på spaet. Så går man. I'm gonna try not to record your ass if you don't want to. Och så här ser det ut utomhus. Jättefin utsikt. Så vackert. Och så sitter man här ute och bara chilla, och jag ska försöka inte filma för mycket människor. Och så här ser man ut. Man fick en baddräkt. Alla har likadana baddräkter. Och sen sitter man här och bara chilla. Nu ska vi se utsikten lite bättre. Yeah. Let's look at the view, shall we? Så här ser det ut. It's so peaceful. Looks so good. Så här sitter vi. Jag vill inte filma någon annan. No, not filming anybody else. Det är väl jättefint. This is so good. Folk kollar på oss som är lite dumma i övrigt. Which we are. I just said that people are looking at us like we're all stupid. Yep. Which we are. Yep. Looks crazy. Okej, nu sitter jag. Och jag vill inte filma någon. Så när jag, om jag håller så här. Filma inte honom. That's my. If I do like this, no, I don't record anyone except myself. Och det är så varmt. Jag ser hur det ångar på linsen och det ångar i mitt huvud. Jag är jätteröd. I look like a tomato. I know, med tummen. Ett tomato. Ett tomato. Men det är jättefint här. Jag kan starkt lite när jag kommer in. Det är jättefint. Ja, det är så nice. Väldigt snyggt där. Vacker och... Ah! Very good Swedish. Yeah, very good. Danish, Swedish. Danish, Swedish, English. It's really pretty. Så att nu ska vi bara sitta här typ 20 minuter. Mm-hmm. Och sen ska vi gå till rummet, fixa vårt hår. Och äta Japanese dinner. I look orange, like, compared to you. Yeah, right, but now it's like, I'm see-through. I'm see-through. Now I'm looking really good. Nu har jag i alla fall tvättat mitt hår med deras shampoo som heter Lux Oil SP Keratin Protect Shampoo. Och nu ska jag gå in med deras olja. Reconstructive Elixir heter denna elixir. Och sen blandar jag då med deras mask som heter Mask. Och jag hade ingen tesked eller någon matsked, så jag fick använda borste. Men då har jag blandat en matsked, så som jag tyckte verkar matsked, mask och fem droppar eller pumpar hårolja. Så tar man kanske en sån här stor passé, tar lite produkt och sen så gör man så här igenom bara. Så, och sen så snurrar man den. Och så lämnar man där. Och den kommer stanna så eftersom det är olja i. Så det gör liksom att det blir så fett. Så att det formas så enkelt. Precis så. Formas att det. Så, då är jag färdigduschad. Och nu håller jag bara på, jag ska torka mitt hår. Gud vilket blått just det blev. Och sen ska jag faktiskt gå in till Camilla rätt snart. För att jag har ingen klocka på mig. Ingen dator och ingen mobil. Så jag har ingen aning vad klockan är. Och det känns så konstigt att inte veta vad klockan är. Den är vegetarisk. Ja. Eller? Han kan för buljong. Buljong. Nu ska vi äta moms. Mer mat, massa mat, ett glas vin och mums. Nu är jag tillbaka på hotellrummet och klockan är just nu, ska vi se. 21:19 och jag är så trött och har haft en enormt lång dag. Skitroligt, men jag är helt
slut. Men innan jag avslutar dagens vlogg skulle jag bara säga, glöm inte att kolla in erbjudandet i beskrivningen gällande SP-produkterna Luxury Oil på Lykos hemsida. Och så får ni ha det superduperduper bra. Och så ses vi snart.